Hej, Karin Frans Kjörloff heter jag. Och jag spelar Linda i Trädgårdsgatan som kommer visas nu på Buff. Vilket är jätteroligt och jag hoppas att ni går och ser filmen. Så vill jag bara önska er en trevlig festival och hoppas att ni ser en massa annan bra film också. Hej då!